Jag heter Mattias Johansson. Jag jobbar åt Kjell Aste Åkeri och har ansvaret för timmerbilarna. Våra kunder har ganska höga krav på oss för att det gäller att vi levererar i rätt tid och levererar rätt mängd till rätt industri. Så att det krävs att vi har bra utrustning så vi inte står på verkstaden hela tiden. När vi byter ut delar på kran så använder vi ju originaldelar. Dels brukar de hålla bättre och håller de länge så har vi mindre driftstörning. När vi bestämde oss för att köpa HiVision så var ju tankegångarna för att få en säker arbetsmiljö först och främst och en bekväm arbetsmiljö. Eftersom det är ett ensam arbete så kan det vara skönt att ha behagligt och en säker arbetsplats. Beslutet var inte så här jättesvårt när vi såg hur allt fungerade och det gick ganska fort när vi liksom sjösatt idén och idag har lastbilen ute. Den största fördelen med HiVision det är när det är dåligt väder ute. Man behöver inte ta på sig kläder eller bättre regnkapper för att ta sig ut till kran utan man hoppar över smidigt över till passagerarsätet och så kan man börja lasta. Så det är en väldigt behaglig arbetsmiljö. HiVision har väl inte förändrat själva arbetsdagen för oss utan det är ju att vi har en säker arbetsmiljö. Det känns ganska skönt att släppa iväg chaufför nummer två och veta att den behöver inte vara i snödriver eller behöver inte gå på isen utan den är kvar i lastbilen. Jag heter Sofie Tjusekström och kör åt Larssons Åkeri. Jag har kört HiVision i 2 månader. Ja, vi varierar ju med att köra eftermiddag och förmiddag. Och det varierar ju mycket i väder. Det snöar och regnar, det påverkar ingenting. När det är mörkt så behöver man inte så mycket lampor för man ser väldigt bra ändå. Man märker inte att det är mörkt förrän man tar av sig glasögonen. Då brukar man se att det har skimrat på.